I den här presentationen ska vi tala om de vågekvationer eller differentialekvationer som styr vågutbredning i fasta material. Det som framförallt skiljer ett fast material från en fluid är dess förmåga att uppta sjuvspänningar. Och konsekvenserna av det kan man illustrera med en balk på det här viset. Ser att när jag håller upp den, lägger på en kraft i mitten här alltså, så behåller den i stort sett sin form. Medan när jag håller upp ett snöre på det här viset, på samma sätt, så ser det ut så här. Skillnaden mellan snöret och balken är att balken kan uppta skjutspänningar. Det kan inte snöret. Så det vi ska titta framförallt på här nu är tre viktiga typer av vibrationsvågor. Dels den typ av våg som alstras när jag lägger på en tidsvarierande axiell kraft på balken här. Det som kommer hända då är att vi får longitudinella eller kvasilongitudinella vågor som det kallas, som utbreder sig längs balkens axel. Man kan också tänka sig att man påför ett vridande moment på änden här. Och då kommer en torsionsvåg att utbreda sig längs balkens axel. Och sen kan man också tänka sig då att man påför ett böjande moment, som varierar i tiden förstås, i balkänden här. Och då kommer en böjvåg att utbreda sig längs balkens axelriktning. Böjvågor, det kan till exempel resultera i sån här resonanser, stående böjvågor. När jag för balkmitten upp och ner så här, så påför jag ett böjande moment i mitttvärsnittet här som kommer att sprida sig och reflekteras mot ändarna i balken och bilda stående vågmönster på det här viset. Så vilka differentialekvationer, vilka vågekvationer styr de här tre viktiga vågtyperna? Torsionsvågor, kvasilongitudinella vågor och böjvågor. Det är vad den här presentationen ska handla om. Då ska vi tala om vågekvationer för vågor i balkar och stänger. Och de vågor det handlar om, det är alltså vibrationsvågor. Vi ska börja med att tänka oss att vi har en stång som vi utsätter för ett tidsvarierande vridmoment i ena änden så här. Och då är det förstås så att varierar i tiden här, så kommer vågor, torsionsvågor, att utbreda sig längs stångens axelriktning här och resultera i en förvridningsvinkel av tvärsnittet då, som dels är en funktion av T och dels är en funktion av läget X längs stångens axelriktning. Vi måste som vanligt då ha några förenklande antaganden för att göra det hanterbart problemet för oss. Och det innebär till exempel att vi antar att vi har ett homogent medium, det vill säga att mediets egenskaper, densiteten och E-modulen är samma oavsett var vi befinner oss i stången. Vi har ett isotropt medium, det innebär att mediets egenskaper är detsamma oavsett i vilken riktning vi tittar om vi befinner oss i en punkt i mediet. Och vi ska ha linjära Hookska material, så vi försummar sådana saker som plastisering. Utan det ska vara ett linjärt. Och så deformation i materialet ska vara linjärt beroende av belastningen. Och vi har små amplituder, det vill säga vi kan använda oss av de här linjära modellerna. Och dessutom ska vi ha en rak stång med konstant tvärsnitt. Så tvärsnittets storlek och egenskaper kan inte förändras. Och de torsionsvågor som då utbreder sig längs stången styrs av den harmoniska vågekvationen i en dimension. Alltså exakt samma ekvation som styrde ljudutbredning i en dimension. Och den ser ut så här. Vi har alltså andra derivata med oss på läget, axelriktningen i stången, plus 1 genom ct kvadrat gånger andra derivatum av sen på tiden. Och täta här är ju förvridningsvinkeln då. Ct, det är transversalvågshastigheten i meter per sekund. Och den bestäms som ni ser här
precis som för ljudvågsutbredningsfallet av en styvhetsegenskap, alltså elasticitet genom densiteten för mediet. G här, det är 7-modulen för mediet. Täta som sagt, tvärsnittets förvridningsvinkel i radianer. Så lösningarna till den här ekvationen beskriver då de torsionsvågor som utbreder sig längs axelns riktning. Praktiska exempel. Det här är viktigt då till exempel i växellådor, drivlinjevibrationer. Här är en väldigt komplicerad växellåda då. Och här kan man ju tänka sig då att när kuggarna går i ingrepp här, olika kuggtal ligger i ingrepp, så kommer momentet när axeln att tar upp att fluktuera, variera. Och det kommer då att vara ett tidsvarierande moment som kommer att sätta fart på torsionssvängningar i den här axeln här och sprida sig i resten av strukturen och skapa vibrationer. Och ligger de här momentstörningarnas frekvens nära egenfrekvenser, då kommer vi få resonans, resonanta torsionsvibrationer som kan ställa till problem. Vi har rotorvibrationer. Här har vi en gasturbinsrotor. Det är på samma sätt här då. Här har vi ett ändligt antal turbinblad. Och det är klart att det här kommer att skapa varvtalsstörningar här och momentstörningar då, som kommer kunna skapa torsionsvibrationer i rotorn. Och kommer det att koppla sen? Det finns alltså risk att torsionsvibrationerna kopplar till böjsvängningar. Och då kan du få väldiga problem med rotorhaverier som följd. Så det vill man undvika. Om vi nu ser i nästa fall att vi har en tidsvariande axiell kraft som angriper i änden. Då kommer vi förstås få en kvasilångtunnellvåg som utbreder sig längs axelns riktning här, längs stångens axelriktning. Och den axiella förskjutningskomponenten kallar vi xi när den är i x-led, och den varierar förstås då dels med avseende på tiden men också med avseende på positionen i stången här. Anledningen till att det kallas kvasilångtunnell är ju förstås då att när ett stångtvärsnitt eller ett stångelement komprimeras så kommer det att buckla ut. Det kommer alltså, tvärsnittet kommer öka i storlek, medan när det dras isär, när man alltså har en positiv dragspänning, så kommer det att minska i storlek. Men den här transversella komponenten av deformationen är väldigt liten jämfört med den långtunnell. Alltså därför kallar man det för kvasilångtunnell. Förenklande antaganden, det är egentligen i stort sett, ja, det är exakt detsamma som i förra fallet. Homogent medium, isotrop medium, linjärt material, det vill säga hokslag ska gälla, små amplituder, linjära modeller, rak stång med konstant tvärsnitt. Gäller de här så kan man ta fram, visa då, att den här långtunnella, kvasilångtunnella svängningarna som utbreder sig längs stången styrs av den harmoniska vågekvationen i en dimension. Det vill säga precis samma, matematiskt sett precis samma ekvation som tidigare. Och den har det här utseendet. Se, nu har vi inte täta här utan vi har xi, alltså den långtunnella deformationen av stången. Och hastigheten här, vågutbredningshastigheten, kallar vi för CL. Och det är då den kvasilångtunnella våghastigheten meter per sekund. På samma sätt har vi återigen då kvoten mellan elasticiteten och densiteten. Elasticiteten i det här fallet, det ges av E-modulen. Och si som sagt den axiella förskjutningen i meter. Praktiska tillämpningar, ja, här är ett enkelt exempel. Om man nu tänker sig att man har en slagborr, så är ju en anordning här som hamrar i princip på borrstången här. Och det kommer förstås bli stötvågor då. Kvasilångtunnella stötvågor som utbreder sig längs stången här och reflekteras när det kommer ner till arbetsstycket här nere. Nästa fall, böjvågor. Det får vi ju om vi utsätter något tvärsnitt av balken för ett tidsvarierande böjande moment. Och då kommer vi få en våg som utbreder sig i längs balkens axelriktning här då. Och vi kommer få en utböjning. Z kallar vi det, om vi antar att Z-riktningen är uppåt här.
Och utböjningen kommer förstås också då att variera med tiden och positionen x längs balkens axel. Återigen, man har ett antal förenklade antaganden här. Homogent och isotrop medium som vanligt, linjärt hosmaterial, små amplituder, linjära modeller. Och sen antar man då att man har en rak och lång stång med konstant tvärsnitt. Lång stång innebär i praktiken då att stången måste vara lång jämfört med våglängden. Lång jämfört med böjvåglängden alltså i mitt. Om man nu antar de här, då visar sig att den här modellen som man hamnar i, som kallad, den så kallade Euler-Bernoulli-balkmodellen, den resulterar i den biharmoniska vågekvationen i en dimension. Och den ser ut på det här viset. Så ni ser den väsentliga skillnaden jämfört med den harmoniska vågekvationen är att vi har en fjärde ordningens lägesderivata och som vanligt då en andra ordningens tidsderivata. Den här faktorn som står framför här, det kallar vi för böjvåghastigheten CB. Och här ser vi då som en konsekvens då att vi har olika ordningstal här. Ni ser ordningstalet här är ju en faktor 2 högre än ordningstalet för tidsderivatan här. Det betyder då att böjvågens fashastighet, böjvåghastigheten, kommer att variera med roten ur frekvensen, roten ur omega. Och sen förstås kommer ju de här materialdata in här också. Ja, elasticiteten, E-modulen och densiteten. Och sen dyker dessutom Poissons tal upp här. Z, som sagt, är balkens utböjning i meter. Så nu är frågan, vad har de här harmoniska vågekvationerna och biharmoniska vågekvationerna för lösningen? Det ska vi titta närmare på i kommande presentationer. Böjvågors praktiska intresse, ja, det kan ju till exempel vara böjsvängande turbinrotorer då, som vi var inne på förut här. Om vi nu får koppling mellan torsionssvängningarna och böjsvängningarna i en sån här, så kan det bli så att skåblan här till exempel tar i höljet här och vi kommer få rotorhaverier då, så att hela turbinen havererar. Och det vill man som sagt undvika. Vi kan ha böjsvängande borrstänger. Det är ju helt klart så att om vi inte har perfekt symmetrisk anliggning mot arbetsstycket här nere och inte perfekt symmetrisk slagmekanism här uppe, då kommer vi att få böjvågor som utbreder sig i borrstången tillsammans med de kvasilumpella vågorna. Och det kommer ju att öka ljudutstrålningen från den här borrstången. Så, det var allt i den här presentationen. Nästa presentation kommer att handla om lösningarna till de här vågorna.